För att förhindra att barnet Jesus ska ta hans tron ger Herodes order att alla gossebarn i Betlehem ska dödas. Men Josef och Maria flyr till Egypten med Jesus. Efter några månader talar en ängel om för Josef att Herodes är död och att det inte är någon fara att resa hem med Jesus i Nazaret. Maria och Josef, vad roligt att ni har kommit tillbaka. Vad heter babyn? Han heter Jesus. Jesus betyder Gud frälsa. Vi behöver någon som räddar oss från tyrannerna som regerar Palestina. Josef börjar i sin snickarverkstad och eftersom åren går lär sig Jesus att hjälpa honom. När dagens arbete är över lyssnar Jesus till stadens äldste. På kung Davids tid var det vi som regerade. Ja, men på den tiden lydde folket Gud. I våra dagar är det allt för många som inte bryr sig om hans lag. Men Josef och Maria lyder Guds befallningar och lär Jesus att lyda dem också. Varje år är de med vid påskhögtiden i Jerusalem för att tacka Gud för att han befriade deras förfäder från Egyptens slaveri. I karavanen som gör den årliga resan från Nazaret finns det ingen som är gladare än Jesus. I år när Jesus tillber i templet har han många frågor han skulle vilja ställa till judarnas lärare. När högtiden är över beger sig folket på väg hem. Den kvällen när det slår läger. Josef, var är Jesus? Han är med sina vänner. Jag hittar honom säkert. Men ingen har sett Jesus. Josef och Maria vänder ivrigt tillbaka till Jerusalem. De söker i härbergena, på de överfulla gatorna och slutligen i templet. Jesus, vi har sökt efter dig överallt. Men mor, visste du inte att jag bör vara i min fars hus? Vi är förvånade över er sons kunskap i skrifterna. Hans frågor visar att han har tänkt mycket på Gud och hans lag för människor. Jesus är inte lik någon annan. Även jag, hans mor, förstår inte allt då det gäller honom. Jesus följer Josef och Maria tillbaka till Nazaret. Där bor han tills han är 30 år gammal. Han växer och blir stor och stark och är omtyckt av folket i Nazaret. Guds välbehag vilar också över honom. 11 mil bort, i öknen nära havet, förbereder sig en man i samma ålder för en tjänst förberedd för honom innan han var född.